Sifar är ett investeringsbolag som har som affärsidé att förvärva lönsamma onoterade produktbolag. Sedan tillförs finansiella och operationella resurser för att hjälpa bolagen att expandera. Vad är det viktigaste för er när ni investerar i ett bolag? Vi tittar på bolag som har gärna en längre historik, etablerad kundbas, starkt varumärke, gärna en nischat bolag. Det bör vara tjänst eller produkt som bolaget har. Och grundaffären den bör eller ska vara lönsam. Vi gör inga turnarounds eller den typen av omställningssituationer. Utan gärna en lönsam grundaffär, men kanske outvecklad affär. Det finns potential att bygga bolaget vidare. Och gärna också en global marknadsplattform. Att bolagets produkter eller tjänster, både i Sverige men även utomlands. För att kunna utveckla bolaget och få en betydligt större möjlighet att utveckla bolaget på. Så att det får inte vara för små, litet eller nischat där man ser att det finns en tydlig begränsning i hur stort det här bolaget kan vara. Men som sagt, gärna nischat, starka varumärken, lönsamt till grunden. Varför är det intressant för bolagen att ha er som ägare? Vad är det ni bidrar med? Vi har en relativt unik bakgrund som team. Vi har jobbat operationellt som vd i bolag och vi har även varit med i transaktionsmarknaden, det vill säga att gjort affärer och även varit en aktiv ägare. Med vår operationella erfarenhet så jobbar vi och har ett intresse att vara väldigt nära bolagen. Jobbar nära ledningsteam och entreprenören för att utveckla affären, utveckla organisationen. Och vi är ganska unika i det, det finns ett fåtal andra, men där har vi vår edge och det vi upplever är att entreprenörer gärna ser oss ansvarstagande och vara närvarande. Kroka arm med entreprenören mer än att sätta sig i styrelse och driva det därifrån. Och det är vår styrka, en operationell insats tillsammans då med ett aktivt ägande och finansiella operationella resurser för att utveckla bolagen. Är det inte väldigt svårt att hitta attraktiva bolag till ett bra pris just nu? Den sektorn vi tittar på, det är bolag mellan 10 till ungefär 100 miljoner i omsättning. Finns det i Sverige väldigt många utav. Det är en väldigt stor marknad för oss där vi tittar på bolag. Däremot kapitalet som finns är ganska begränsat i den sektorn. Går det upp sen till bolag som omsätter kanske 3 till 500 miljoner kronor så finns det mer kapital än affärsmöjligheter. Det gör att med vårt fokus och erfarenhet så har vi ett väldigt bra dealflow, högkvalitativa affärer som vi tittar på. Och där vi också med vår operationella modell att kan gå in interimistiskt, titta på andra affärer än normalt sett kommer på marknaden. Hedén är ett sådant exempel där vd och ägarna ville sluta så fort det bara var möjligt och där vi kunde kliva in väldigt aktivt direkt. Så att vi hittar dels unika affärer genom vår modell, men marknaden är stor och kapitalet är begränsat just nu. Hur går ni tillväga när ni letar efter nya investeringsmöjligheter? Ja, vi jobbar ju aktivt på flera håll. Det ena är att vi har ett väldigt stort nätverk, företagsförmedlare, rådgivare i det här segmentet. Det finns en handfull. Det andra är att vi har också ett ganska stort brett kontaktnät kring både ägare men också operationella ledningspersoner som ger oss affärsmöjligheter. Vi har varit mer än 15 år i branschen och jobbat i det här segmentet så att vi har upparbetade kanaler. Dessutom så jobbar vi också aktivt med att söka upp bolag. Vi gör analyser och tittar på vilka bolag i vilka segment som vi tycker är intressanta och letar aktivt själva efter affärsmöjligheter. De processerna tar ju ofta lite längre tid. Om någon ägare har bestämt sig för att sälja så finns det oftast någon företagsförmedlare eller någon jurist som är ute och marknadsför det. Däremot om man söker upp ett bolag och man säger att man är intresserad av så tar en sån process lite längre tid. Men vi har ett stort kontaktnät, väl etablerad i branschen och med det får vi ett bra dealflow. Ni har idag 2 stycken portföljbolag. Kan du berätta om dem? Ja, vi börjar med Hedén. Hedén finns i Göteborg, har varit i branschen sedan 60-talet när man startade. Det bolaget uppfann på 1964 var externa motorer för styrning av fokus, zoom eller iris, bländaren på objektivet. Bolaget fick en Oscar 2009 och jobbar med de riktigt stora produktionerna. Man utvecklade motorer för Avatar-filmen 2008
och är framträdande i alla stora produktioner som görs idag, Games of Thrones och Star Wars. Bolaget har ägts i familjen till förra sommaren, omsatt mellan 10 till 15 miljoner och har tjänat upp till 30% på EBIT-nivå. Så väldigt lönsamt men inte så stort. Det andra bolaget vi har, det heter Followit, finns i Lindesberg, kommer från forskningsstationen Grimsö, norr om Örebro. På 70-talet etablerade man sig att ta fram halsband för spårning av vilda djur. Så man tar halsband som man sätter ett batteri och en GPS-sändare på och så kan man följa var djuret befinner sig. Det kan vara djurstudier på elefanter i Afrika till vildkaniner i USA. 90-75 gram, väldigt små. Och man är ett av 3 ledande bolaget i den sektorn. Ungefär 20 miljoner i omsättning och en lönsamhet på mellan 5 och 10%. Man har även en annan affärsområde som vi kallar för tracking and security. Och det handlar om larm, positionering för egendom eller personskydd. Hur många bolag är optimalt att äga och hur resonerar ni kring diversifiering? Vi har inte satt någon gräns på hur många bolag vi äger. Det finns ju exempel på börsen där man har över 100 bolag i portföljen. Det vi vill skapa är en bra tillväxt, dels organiskt men också genom förvärv. Vi tänker göra 2-3 förvärv per år. Och vår målsättning är att inom 5 år ha en omsättning totalt på ungefär 0,5 miljard. Och det innebär den takten och det klarar det teamet som är på plats idag. Är det så att vi vill göra fler bolag, vilket vi kommer att förvärva över tid, då kommer vi bredda teamet så att vi har en större kapacitet i organisationen. Tittar man på diversifiering så tittar vi på alla branscher. Hedén inom filmteknik, Followit inom GPS-spåring. Vi har ett dealflow just nu på olika sektorer, väldigt olika sektorer. Så att med vår approach att investera i småbolag så får den per automatik en diversifiering. Vad är det som är så intressant med att äga onoterade bolag? Jag menar, varför köper ni inte direkt på börsen? Vi har en lång erfarenhet att jobba med private equity, det vill säga onoterade bolag. Och vi kan det väldigt väl, vi har ett bra nätverk, vi tycker det är kul. Vi ser också att det finns väldigt bra affärsmöjligheter att förvärva onoterade bolag. Det är lägre multiplar och du kan också skapa en betydligt bättre tillväxt, organisk tillväxt genom vår affärsmodell. Det vill säga att vi går in operativt i bolagen och utvecklar dem marknadsmässigt men också produktmässigt. Så att vi kan det, vi är ganska duktiga på det och det finns väldigt mycket affärsmöjligheter. Hur lång tidshorisont har ni generellt på era förvärv? Har ni någon exitplan eller vill ni äga för evigt? Vi har ju en horisont som är väldigt lång. Traditionellt riskkapitalbolag så har du kanske 5 till 7 år och sen ska du sälja bolagen. Vi har ingen bortre horisont utan vi vill behålla de bra bolagen till skillnad från private equity som säljer de bra bolagen för att få exitvinster. Och så blir man kvar med de dåliga bolagen. Vi vänder på det. Vi tror att har du ett bra bolag ska du utveckla det och ha mer potential för att skapa ännu mer värde. Med det sagt så får vi ett bud eller ser möjligheter att skapa en strukturaffär så självklart så är vi öppna för att sälja våra innehav. Men det ligger inte i vår grundaffärsmodell utan vara långsiktig ägare, investera i bolagen, behålla de bra bolagen istället för att sälja dem. Hur finansierar ni förvärven och vad har ni för hävstång på ägandet? Vi har 2 källor, vår egen balansräkning och det är ju den nyemissionen vi gör nu för att få in kapital för att göra förvärv. Till det så har vi lån eller bankfinansiering. Någonstans kanske 30-40% utav en förvärvssumma kommer vi belåna och resten från eget kapital. Vi vill ha finansiellt utrymme och mot kovenanter och så vidare för att kunna investera i produktutveckling och marknadsexpansion. Så att vi inte blir för belånade och rent kanske tjäna pengar på ett finansiellt upplägg utan vi måste ha utrymme för att driva operativa organiska tillväxten. Vi ser idag att vi har en väldigt bra bankrelation och väldigt bra sourcing utav belåning. Så att vi är ganska försiktiga där, vilket jag tror uppskattas också utav både aktiemarknaden men också även bankerna, att vi har ett sunt perspektiv på belåningsgraden för bolagen. Och vilken avkastning räknar ni med på era investeringar? Historiskt i våra tidigare roller inom riskkapital så har vi
haft en avkastning någonstans mellan 30-40% per år på lyckosamma investeringar. Vi hoppas med Seafire så ska vi ligga där eller till och med överträffa det. Vi skapar ju tillväxt i Seafire, dels genom nya förvärv. Vi förvärvar bolag till ganska låga multiplar. Och till det då organisk tillväxt är de förvärven som vi har genomfört. Det vill säga dotterbolagen, att vi får igång den organiska tillväxten och även då en vinstutveckling. Med de två effekterna så bedömer vi att vi kan ge väldigt god avkastning. Både i Seafire-aktien men även då i varje enskilt dotterbolag. Hur många aktier äger du själv i Seafire? Efter börsnoteringen så kommer jag äga drygt 30% utav aktierna i Seafire. Jag investerar ungefär 10% utav emissionen i IPO, det vill säga 2 miljoner utav 20. Vad gjorde du innan du startade Seafire? Jag har varit mer än 15 år inom riskkapital, private equity och venture capital. Under sista året så var jag på Pareto Securities på Corporate Finance-avdelningen innan jag startade Seafire. Det kanske lät mig mest utav det är ett år när jag var vd på Sensia, ett utav Kappmans portföljbolag 2013-2014. Som befann sig i en väldigt tuff finansiell situation. Jag gick in som vd och gjorde en omstrukturering av verksamheten och sålde den. Och där fick jag byggstenarna både kompetensmässigt och erfarenhetsmässigt för att skapa Seafire. Jag har en ganska ovanlig akademisk bakgrund, jag är läkare och civilingenjör. Men jag tror att det ger mig de verktyg och den kunskap att jobba nära team och utveckla individen och organisationen i de bolag jag engagerar mig i. Varför ska man investera i Seafire? Seafire kommer växa dels genom nya förvärv, som bolag som vi köper till portföljen. Men också att vi skapar organisk tillväxt i de bolag vi har. Genom det så får en accelererad tillväxt, både omsättning och vinst. De bolag vi har idag i portföljen har en stor utvecklingspotential och kommer ge god avkastning över tid. Med teamets unika kompetens, erfarenhet och track record på investeringar så tror vi att det finns väldigt goda förutsättningar att ge en väldigt bra avkastning på en investering i Seafire.